Depression är nedstämdhet, att man tappar motivation, man har svårt att uppleva glädje, svårt att sätta igång saker på morgnarna, svårt att komma ur sängen, man kan inte jobba, man har självmordstankar. På samhällsnivå så medför depression stora kostnader. Och även för individen och anhöriga så får det ju enorma konsekvenser. Och det är svårt att säga exakt vem som kommer att drabbas. Man vet ju att ungefär hälften av alla kvinnor och en tredjedel av alla män någon gång i livet drabbas av en depression. Behandlingen idag är ju dels farmakologisk behandling men också kognitiv beteendeterapi, att det är psykologisk hjälp som man får. Trots att vi har en någorlunda bra läkemedelsbehandling jämfört med vad vi hade för 30 år sedan, så är det ju ändå väldigt många som försöker att ta sitt liv och som inte blir hjälpta av medicinen. Min forskning går ut på att identifiera de patienter som riskerar att drabbas svårast av en depression och som också riskerar att ta sitt liv. Jag vill förstå vad det är som orsakar och gör att de blir så svårt sjuka. Och i slutändan kan man med den kunskapen utveckla nya behandlingsprinciper. Bidrag till forskning om depression är enormt viktigt. De medel som vi får från staten räcker inte på långa vägar. Och varje krona som vi får in och kan bidra till att vi kan lösa depressionens gåta och förstå varför man blir deprimerad och hitta nya sätt att behandla människor kommer att bidra till att vi får ett bättre samhälle med färre sjuka i depression.